Πότι. Yeah.
Thank you.
Ah, ça te plaît. Thank you.
På läktaren finns det tjejer som går runt och säljer lotter. Det är Rödbergs Lila som har skänkt en kapselmaskin, handdukar och kaffe. Passa på och köp, och i pausen så kommer vinnarna att meddelas. I matchminut 33 tilldelas Djurgårdens nummer 6 Mikael Utas ett gult kort. Thank you.
Thank you.
I matchminut 50 gör Djurgårdens nummer 11, Alexandra Höglund, 1-0.
Gratulerar de tre vinnarna i dagens lotteri, och det går alldeles utmärkt att hämta vinsterna i kafeterian mellan sektion A och B. Lotterivinster hade då lott nummer 51, nummer 6 och lott nummer 33. Grattis och tack Löfbergs Lila för priserna.
Thank you.
Ja. Det är inget på den. Nej, det är inget på den.
Vi tackar 563 åskådare som är dagens publiksiffra till matchen. 563 åskådare. Tack och välkomna åter. Hey!
78:e matchminuten gör nummer 9, Mia Jalkenu, 2-0 för Djurgården. I samma matchminut passar både Hammarby och Djurgården på att göra byten. Thank you.
I matchminut 88 tilldelas Djurgårdens nummer 20 Irma Hillin ett gult kort.
90 matchminuter gör Sigrid Persson 2-1 till Hammarby. Domare meddelar 3 minuters förlängningstid. Thank you.
matchminuten gör Sigrid Persson 2-2. Oh, my God.